Sverige som saknar de rutinerade skadade backarna Charlotte Rolin och Sara Larsson får i OS förlita sig på Linda Sembrant och Emma Berglund som mittbackar. Sembrant och Berglund som spelat 3 matcher från start ihop gjorde det riktigt bra i dagens 0-0 match mot Storbritannien. Bland annat i den här situationen när Emma Berglund precis hinner in och rensar framför Storbritanniens Kelly Smith. Lotta Schelin på läktaren fick se Sverige som hade många chanser under matchen men som aldrig lyckades sätta dit den. Bra förarbete här av Sofia Jakobsson som utnyttjade ett misstag i britternas backlinje. Jakobsson fick till slut fram bollen till Caroline Seger som hade Sveriges bästa chans. Men bästa möjligheten i matchen gick ändå till Storbritanniens Rachel Yankee som i andra halvlek bara var centimeter från att ge britterna ledningen. 0-0 i matchen där just 0 insläppta mål var glädjeämnet. Jag tycker att det går åt rätt håll, det gör det. Och det är jätteroligt. Framförallt var det viktigt för oss idag att få hålla nollan och känna att den stabiliteten finns. Det tror jag var viktigare faktiskt än att vi fick göra ett mål. Hur tycker du att OS-inrepet var för Sverige? Jag tycker det var ett väldigt bra genrep för oss. 90 minuter av hårt arbete och alltså rent fysiskt så är det väldigt bra för oss innan vi ska börja i OS. Första halvlek lite passiva och inte så bra i sista tredjedelen. Men andra halvlek så spelar vi upp oss definitivt och tycker att vi ska definitivt ha in ett mål.